användande dator, det var på 80-talet när jag var, tror jag var 5-6 år och min pappa köpte en Commodore 64. Och det var väldigt fascinerande att spela de där spelen. Sen dess har jag varit väldigt intresserad av datorer. Det jag gillar med chipmusik, det är egentligen att i och med att det är en sån teknisk term så det är egentligen ingen som säger vilken sorts musik det ska vara. Det är egentligen mer hur musiken är gjord. Så att det lämnar så mycket utrymme till massa. Att man kan göra pop eller country eller väldigt experimentell elektronisk musik. Jag gör musik under artistnamnet Role Model och det har jag gjort sedan jag var 14-15 kanske jag började. Och i början när jag satte igång så ville jag göra någon sorts elektronisk musik, typ house eller techno. Fast jag hade liksom inte, jag hade inte några häftiga synth eller så. Nej, jag hade inte råd att köpa heller utan jag hade bara mina möjligheter. Sen har jag ju varit med och ordnat en klubb här i Stockholm också några år med mikrodiskon som har blivit ganska populär helt enkelt. Så det kommer rätt mycket folk och det är rätt många som gillar det. Det är lite kul. Little Sound DJ är det musikprogrammet som jag har gjort sedan jag började med 2000. Det är ett musikprogram som är till Gameboy och det gör att man kan använda Gameboy som ett musikinstrument. Man kan göra hela låtar bara på sin Gameboy. Och nu så finns det redan en gammal låt här som jag har gjort. Spola lite. Och sen så när man har ett live-framträdande då är det bara att man har den här så bara wow, det är så cool, så way. SVT kallar mig spindel i nätet för den svenska mikromusikscenen. Jag vet inte vad man ska säga om det.